Sebbe, vet du hur man visar att två karaktärer ur en film är väldigt nära kompisar? Nej. Jo, de har ett speciellt handslag som i det här fallet man zoomar in på. Så, ja. Jag tror inte vi är så nära vänner när det väl kommer till kritan. Nej, det här var inte bra. Twisters är regisserad av Lee Isaac Chung och i rollerna ser vi Daisy Edgar Jones och Glenn Powell. En för detta tornadojägare lämnar sitt trygga jobb som meteorolog för att åka hem till Oklahoma och börja jaga igen. Twisters är inte uppföljaren till filmen Twister som kom på 90-talet utan det är en typ av remake skulle jag nog säga. Kommer du ihåg den första filmen? Nej. Nej. Och så här. Vi fick möjligheten att se Twisters på IMAX på en förhandsvisning. Självklart tackar man ja. Men lite nära in på för att leta upp en VHS-kassett med Twister. Eller var man nu ska hitta den någonstans. Nej, vi brukar ju, någon av oss brukar ju alltid kolla liksom på originalet liksom den som kom innan. Men i det här fallet så tror jag inte intresset fanns från någon av oss. Sen har jag en viss förkärlek till filmer från 90-talet. Alltså det finns någonting med hur de agerar och språket och hur filmen, varenda film från 90-talet är uppbyggd och humorn och allting. Det finns någonting som är så otroligt lätthittat över det idag. Absolut. När Sverige gör katastroffilm så gör man det långt, långt där nere i avgrunden. Ja, men långt där uppe utspelar sig den. Just det. Men när man spelar in en katastroffilm i USA, då gör man det i Oklahoma. Men det märks att det här är amerikanskt. Ja. Väldigt amerikanskt. Jag satt faktiskt och garvade rätt mycket åt ett sångval. I varenda film så har de det här när huvudkaraktären tvivlar på sig själv. Du vet den scenen. Då spelar de en låt där de sjunger You can't take away the home from Oklahoma. Och jag tyckte då, kan det bli mer alltså så här America. De gör det här. Ja. Och jag tror faktiskt att de gör det med mening. Seriöst? Ja. Absolut. Det här är en seriös katastroffilm. Glimten i ögat existerar inte så mycket. Lite grann stundtals tycker jag att jag kan se det. Men jag ser det som att det här är mycket en hommage till 90-talsfilmer. Och framförallt Twister. Ja, hommage. Om det är en hommage så skulle jag nog säga att då har de valt fel. Okej. För att det är, ska du göra en sån här film idag så behöver du faktiskt hotta upp den så att den är knuten till realitet. Att människor beter sig som människor bör göra, inte som 90-talskaraktärer i en film. För att jag tror att det är så du slår igenom till den breda massan idag. För filmen var inte billig. Den kostade $200 miljoner att göra och det är skitdyrt. Så att den här måste tjäna ihop typ närmare $400 miljoner för att gå break-even för att marknadsföringen kostar så mycket idag. Och där är inte jag så himla övertygad om att den kommer göra det. Glöm inte att räkna in Americas publik här. Den unga publiken som inte har en relation till Tornados kanske vill gå och se på den här filmen på bio. Någonting som jag ändå tyckte om med den här filmen var Glenn Powell. Han spelar en karaktär som är så här... You love to hate him. Douchebag. Riktig douchebag. Och så supercharmig och vrålsnygg. Och så här, alltså, han spelar ju typ samma karaktär som han gjorde i Top Gun Maverick. Yep. Men så här, han går inte att ogilla. Nej, typ som att han var lite för bra för filmen. Ja. Det här är ju en superstar. Han är liksom på väg att bli det. Liksom. Och den här filmen är lite liten. Eller för $200 miljoner. Nej, men ändå... Jag förstår precis vad du menar. Någonting som jag satt och tänkte på när jag såg det här var... Ja, han spelar lite samma roll just nu och vi gillade ju honom i Hitman. Ja. Och jag satt och tänkte så här, snart kommer han ta sig ur det där. Den där rollen. Ja, precis. Och göra någonting bättre. Alltså mer konstnärligt filmiskt. Alltså för jag tror att han har de chopsen för att kunna klara av mycket större grejer på så sätt. Och när jag lämnade biosalongen så hörde jag några som bara så här, jag längtar tills han börjar göra riktigt drama. För jag tror han klarar av det. Det var precis det jag tänkte. Och det lyser igenom här. Ja. Det är ju några dramatiska scener här som jag också ändå tyckte om. Och det där man märker av att han kan. Och det får mig att bli infångad i de scenerna. Ja. Men sen är det mycket det här att
tekniska mambo jumbo. Ja. Och jag blir lite uttråkad. Det är tråkigt alltså. Jag vet inte vilken annan sorts katastrof jag kanske skulle vara mer intresserad av. Kanske om en asteroid är på väg mot jorden. Den informationen kanske skulle vara mer intressant. Men i det här fallet är det så här. Jag är en dum publik. Alltså du ska se mig som att så här, jävlar, det blåser och det snurrar. Liksom, det tar sönder saker och det är typ det jag vill förstå. Över det behöver jag inte så mycket mer information liksom. Jag behöver få dramatiken och att människorna utsätts för det här. Och det här gänget som filmen handlar om, det är liksom massa studenter till en början i alla fall och sen så blir de vuxna och ditten och datten och de ska ge sig ut för att, hitta tornados på någon vänster. Huvudkaraktären här, jag har glömt hennes namn, jag bryr mig faktiskt inte. Hon är någon form av tornado whisperer och jag tycker inte hon gör en bra roll. Jag tycker inte hennes bästa kompis i den här filmen heller gör en bra roll överhuvudtaget. Alla är rätt dåliga förutom Glenn Powell. Men förutom allt det här tekniska som jag tycker drog ner filmen ganska mycket, så är jag någorlunda underhållen av framförallt scenerna med Glenn Powell och när saker och ting händer, när det blir devastation. Men jag såg den också på bio. På den största duken som existerar. Precis, så att det kan ha bidragit. Och att det är att jag har en liten förkärlek till 90-talsfilm. Den går inte all in 90s, men stundtals så är den där och nosar och då blir jag väl lite så här trygg i mitt tittande. Så här, det är bara det här lätt. Men sen när de försöker vara komplicerade och lite kloka och så här bara, den här maskinen går igenom de här sakerna. Jag bryr mig inte. En rekommendation? Nej. Exakt. Nej. Sebbe, alltså jag hör vad du säger. Jag tyckte den här filmen var skittråkig om jag ska vara helt ärlig. Jag tyckte att det var alldeles för lite twisters i en film som handlar om twisters. Okay. Jag tyckte de scenerna som hade twisters fram till liksom slutet, där man kan föreställa sig att det kommer en väldigt stor twister, jag tyckte de var rätt ointressanta fram tills den sista delen av filmen. Så att allt fram tills dess, jag var ointresserad av karaktärerna, jag var ointresserad av storyn, jag var ointresserad av hur de skulle hantera tornados, jag var ointresserad av Glenn Powells YouTube-kanal. Det var liksom så här, I don't care, kan ni bara ta sönder saker så jag kan gå hem? Och det gjorde de till slut, men det var inte värt väntan att sitta där. Har ni någon tips på någon gammal katastroffilm? Och då pratar jag om naturkatastrof och inte en dålig film. Så får ni jättegärna kommentera. Men innan ni gör det så får ni väldigt gärna trycka på prenumerera på vår kanal. Tack för att ni tittade och vi ser fram emot att snacka mer film med er framöver. America!